får flytta närmare mig. Ja. Du sitter ute på plajen. Undviker mig där. Vi börjar vlogga igen. Ja, det nu känns det. Som det var ett tag sedan. Ja, det var väldigt länge sedan. Och det är dags för vilken kurs konstaterar vi det? FDV 023. Ja. Och det är ju inte så somrigt. Jag glömmer alltid att ta fel. Så här kan vi göra så. Nej. Så mörkt är det inte heller. Jag försöker hitta rätt nu. Här. Så ser det ut ungefär här. Ja, nu. Ja, faktiskt. Det är bättre. Då hamnar vi rätt årstid. Vad brukar vi göra på vloggarna? Jo, vi brukar prata om veckan som har varit, veckan som kommer och vad man ska göra. Va? Så är det väl. Ska vi ta avstamp i kursens webbplats kanske? Ja, jag är där i alla fall. Och titta. Vi är ju i lite, ni har väl märkt det, att vi flamsar runt lite både på CoursePress här nu och vi är lite i MyModel och vi är lite överallt. Just nu är vi i, vi maxar upp den där bara, just nu så är vi i CoursePress. Och vi håller ju på att byta runt här och det är lite nya verktyg på ingående. Och det märks i den här kursen, för det här blev ju en testkurs i det, att vi kommer köra GitLab istället för GitHub. Men vi håller kvar vid den här klassiska CoursePress-sidan. Vi kommer att bygga en ny CoursePress som förhoppningsvis kickar igång i höst här. Och apropå det här med nyheter med GitLab egentligen, så märker man väl inte av det så mycket annat än i samband med inlämningen, va? Det är Git som Git. Git som Git, ja. Det är lite annat gränssnitt att hålla koll på, men det kommer att bli lättare. Och ni har säkert redan märkt att ni kan logga in med studentkonton, att ni slipper hålla på och svara på invites och sådana här saker. Mm. Det är lite mer lättjobbat för alla. Jag har haft, ja det var förra veckan va? Hade jag introduktionsföreläsning. Ja. Nej, det var du som hade. Ja, det var det. Mm. Eller vi. Mm. Ja, precis. Mm. Och jag körde lite och pratade om Node tidigare i veckan. Och vi kommer att fortsätta. Nu kör vi två föreläsningar nästa vecka. Denna veckan. Tisdag, det är imorgon det. Och torsdag. Ja, då är det webbservrar och HTTP-protokoll. Yes, så det är de här två som står på gång denna veckan. Men lite kortare, det är inte hela 2 timmars föreläsningar det här. Men ni kan redan nu smyga igång med examinationsuppgifterna om man vill, eller kanske övningsuppgifterna är väl bättre att börja med. Ja, man bör ju göra dem där tycker jag väl. Och speciellt de två. Ja, och i synnerhet webbscraper. Den, ja. Ja, för annars blir det så. Alltså, det här är ju en direkt introduktion till examinationsuppgift 1, så den ska man ju absolut göra. Och titta på vår genomgång där vi går igenom här hur man sätter och kommer igång med examinationsuppgiften. Eller övningsuppgiften, typ, säger du. Ja, vi gjorde väl lite grejer. Ja, gjorde lite galet på något sätt. Jag försökte koda ESLint, eller försökte koda JavaScript-dokumentar, gick sådär. Ja, lite sånt där. Men vad vi tänkte visa på den här vloggen nu då, kanske fokusera på, tycker jag, det är hur man kommer igång med examinationsuppgiften och inlämningssystemet för examinationsuppgiften. Ja, för det behöver man ju inte liksom vänta till deadline, och man ska inte vänta till deadline och göra saker och ting där. Nej, absolut inte, utan man ska köra igång redan nu. Och jag hoppas att vi har hunnit, att allt har blivit uppdaterat här hyfsat. Ja, det har det, för att det står CodeGrade här. Nu har du har gjort det extra tydligt när det är deadline. Det kan vi inte missa. Bra. Vi kommer ju att bygga om lite grejer här nu allt eftersom. CodeGrade, vad är då CodeGrade? Jo, det är ett system för att ni ska få återkoppling på den kod ni lämnar in mycket tidigare. Alltså ni kan få en direkt återkoppling. Och jag ska visa hur det där kommer att se ut här alldeles strax. Ni kan läsa lite om det i den här Getting Started-guiden som jag skrev ihop. Det står inte så himla mycket, men det står lite om vad det här innebär. Bland annat att vi gör nu en plagiarismkontroll av koden. Alltså kontrollerar så att ni inte har kopierat någon annan medstudentskod utan att ni har skrivit er egen lösning. Vi gör väl så att vi drar upp alla tidigare årslösningar i det här också. Va? Det är väl planen. Så att vi har ett ganska stort urval där som den kommer att jämföra mot. Vi har gjort som så att vad ni egentligen behöver göra det är att gå in på Moodle, för att det här är kopplat i MyModel just nu. Hur det blir i framtiden vet vi inte. Men i MyModel så kan man ju hitta en sån här liten CodeGrade
ikon bredvid till exempel assignment 1 och det är den ni ska klicka på. Den här hjälper inte att klicka så mycket på för det är bara en bild. Men, Jag tänkte, han har ansträngt sig. Nej, så väl har jag inte gjort det. Så, vad ni ska göra, vi har ingen länk till MyModel, borde vi kanske ha. Ja, det borde vi definitivt ha. Men ni vet ju om det. Ni går in i MyModel, loggar in där, så ska ni komma till den här sidan när ni går in på 1DV023. Mm. Där finns inte mycket i MyModel. I princip så är det en länk till CoursePress och sen är det inlämningsinformation kring de här uppgifterna. Här kommer det ju också så småningom, nu ser jag lite för mycket här, men här kommer det så småningom som vanligt dyka upp tider då för examination 2 och 3 vad det gäller de muntliga inlämningarna. Men vad ni gör är att ni klickar på assignment 1 här. Ja, det är bäst att påpeka. Jag tror det är gjort som så att man måste vara inloggad i MyModel också för att det här ska funka. Absolut. Se till att vara inloggad. Jag tror inte man kommer till den sidan om man inte är inloggad. Nej. Vad som händer här är att vi får upp den här CodeGrade-vyn. Här kan vi göra några saker. Vi kan titta på våra senaste inlämningar. Jag skulle kunna testa att gå dit. Här visade sig faktiskt att jag har redan gjort någon inlämning. Jag kommer återkomma till det snart när jag ska göra en ny inlämning här. Vi kan titta på vår rubric. Och rubric är rättningsmatrisen. Mm. Alltså, vad har ni fått för bedömning på den här uppgiften? Det står AT på här, tydligt markerat, det är alltså automatiska kontroller. Vi kommer automatiskt att kontrollera att lintningen är okej. Mm. Vi kommer att kontrollera att funktionaliteten är okej, alltså att ni uppfyller de här utskrifterna, att de blir som de ska. Vi kommer också kolla och återkomma till det, att ni har gjort en release. Sen så kommer vi att ge lite manuell feedback vad det gäller kvaliteten på koden, hur versionshanteringen har sett ut och sådana där saker. Det här är ju inte hugget i sten. Nej. Det här är lite en rough första del. Vi kommer säkert att finslipa det här så småningom. Men vad ni ska göra när ni börjar, och det här ska ni göra direkt när ni kör igång med uppgiften. Det är kanske värt, om du går tillbaka till rubriken där. Det är kanske värt att påpeka att det här kan ju förändras. Ja. Men kraven är ju fortfarande de samma. Ja, absolut. Bara att vi kanske testar dem på lite olika andra sätt än vad som vi ser här idag. Uppgiften kommer vi inte att ändra på nu. När ni ska köra igång och göra det här direkt när ni börjar med en examinationsuppgift, för då får ni snabb feedback hela tiden, så gör inte det här bara sista dagen eller något sånt där. Ni väljer att klicka på Setup Git. Jag kan ju också säga det att ni ser här att man skulle kunna tänka sig att man kan ladda upp sina filer, men vi har stängt av den möjligheten. Vi vill alltså inte att ni laddar upp koden, utan vi kopplar det här tillsammans med GitLab istället. Ni klickar på Setup Git. I den här kursen så kör vi ju med GitLab, så vi klickar på GitLab. Då är det egentligen bara att läsa vad som står här och följa guiden. Yeah. Det står att ni ska kopiera den här. Och den här nyckeln som jag lägger här nu skulle ju teoretiskt sett någon av er kunna sitta och skriva av och komma åt mitt repo på GitHub, så att jag kommer att ta bort det när jag, efter det här demot, bara så att man vet om det. Jag kopierar den där nyckeln. Sen går jag till så mycket som GitLab. Kan vi gå ut och titta hur det ser ut. Om jag går in på kursen på GitLab så har vi Course Content och Student Project. Går in i Student Project så kommer ni hitta ett användarnamn där. Mm. Klicka på ett användarnamn, ja, då väljer ni Assignment 1 i det här fallet, eftersom det är ettan jag vill koppla ihop nu. Det här kan ni alltså göra redan innan ni har börjat koda eller någonting. Ni kan göra det här direkt egentligen på alla examinationsuppgifter. Ja, ettan och tvåan, trean har vi inte satt upp än. Nej, just det. Men ettan och tvåan ska det vara fritt fram. Sen går ni in på settings, det här står i instruktionerna. Settings, repository. Under repository finns det något som heter deploy keys. Och det här är helt enkelt för verktyg som man vill ska ha tillgång till ens kod. Alltså istället för att ni ger ut användarnamn, lösenord eller någonting till ert konto, så talar man om att man stoppar in en sån här deploy key. Och då bara kopierar ni in den där och så kan ni ge den ett namn och... CodeGrade är väl ett lämpligt namn i det här fallet. Ni behöver inte ge skrivaccess till CodeGrade. Ni ska inte. Det räcker med läs. För den ska bara titta på er kod, det här verktyget. Då har vi fått in den där. Då kan vi gå tillbaks till den här vyn. Så kan vi titta. Nu är vi klara. Då tar vi next step. Så nu ska ni sätta upp en webhook. Och en webhook är helt enkelt ett sätt för er, för GitLab, att tala om för CodeGrade att nu har det hänt något nytt, så att CodeGrade med hjälp av deployment keys kan hämta de här förändringarna. Det är en liten rolig grej. Ja. Ni ska göra er tredje examinationsuppgift med en egen applikation. Ja.
som gör, följer det här förfarandet, ja. Så att ni kommer att få se på det där. Jag tar och kopierar min URL. Nu kan ni ju då trycka med det här, så skulle ni kunna trycka till mitt testrepo på CodeGray. Jag vet inte riktigt vad ni har för nytta av att göra det, men ni skulle kunna. Integrations. Ni har ju alltså då, om ni inte förstod det, har ni en egen URL och er egen sån här secret, såklart. Så jag kopierar min både URL:en och secreten och lägger den här. Här skulle man kan ändra lite grejer i den här hoken, men vi ska inte göra det. Vi ska inte heller ändra här, det ska bara vara trigger på push events. Så att vi bara kopierar in dem där och så låter vi allting vara. Och så tar vi add webhook. Sådär. Då ser vi att hooken är här nere, färdigt och klart. Kan vi gå hit och då kan vi gå till next step. Nu står det här att vi kan testa vår webhook. Det finns ett litet kommando som man kan använda för att testa den här. Som gör en tom commit och pushar den här committen. Vi ska testa det där. Jag kopierar den. Ska jag bara visa här först vad jag har gjort på assignment 1. Jag gick ett steg för långt. Här. Vad jag redan har gjort är att jag har klonat ner assignment 1. Mm. Jag har det här. Ligger all min kod. Jag har till och med varit duktig här och gjort klart den här uppgiften. Det är nog Mats, du känner inte igen koden alltså. Nej. Den här hade nog inte gått så bra i plagiatkontrollen. Ja, det var ju snyggt att de får den lösningen. De får ju en liten hint här kan man väl säga. om man vill det. Men jag har gjort, och jag har committat lite kod, eller jag har inte committat den här koden. För kör jag en git status, och det här vill vi återkomma till. Titta noga när ni gör en git status innan ni gör en commit så att, eller add, så att ni inte lägger till node modules. Mm. Men nu har jag en git ignore här så det är lugnt. Jag har ingen node modules heller för jag har inte kört npm-installen. Men det spelar ingen roll. Jag gör en git, eller jag kan göra en sån där. Borde jag kunna göra. Ja, då hade du kopierat det, eller vad gjorde du ute efter? Tyckte jag gjorde det. Ska vi bara hitta rätt. Där har vi den. Jag gör en sån här. Vad det här gör, som inte ni ser överhuvudtaget, om inte jag gör så, det är att det här gör en tom commit. Eller och empty, det bara skapar en tom commit och så pushar den till GitHub. Med andra ord, du behöver inte liksom skriva git add punkt. Och, nej. Och, finns det inga ändringar så blir det inget som läggs till, men med det här så, ja, vi skapar bara en tom. Ja. Och observera då att den gör en git push, så vi trycker det här till GitLab nu då. Jag kör den där. Blomp. Då ser vi att den här har gått igenom. Vi kan gå tillbaka till assignment 1 på GitLab bara och se så att allting ser bra ut där. Create a code grade submission. Vi har fått in en förvisso tom commit, men vi har fått in en commit i alla fall nu. Jag har redan testat detta en gång tidigare, ser jag här. I och med att jag gjorde det så triggade jag en inlämning också till code grade. Så vi kan gå till den här nu och så kan vi testa om vi har fått någon ny. Och då står det, a new git submission was found. Mm. Bra. Och i princip så är vi klara här nu. Vi kan avbryta det här förfarandet. Och gå tillbaka. Och då är det väl lättast att bara gå tillbaka till assignment 1. Så vi kommer ut till den här byn. Så. Mm. Då kan vi gå in på latest submission. Och då ser vi här nu att nu står det waiting to be started. First in queue. Vi får ett litet information om att det är ett preliminärt resultat. Det var det vi sa innan. Att det kan komma och förändras. Vi stänger ner det. Ja, sen är det som så att det är manuella tester också. Ja. Det är ju liksom inte fullständigt. Nej, nej. Waiting to be started first in queue. Och det här betyder helt enkelt att nu har er kod tagits emot av CodeGrade och den ska börja behandlas. Men det här kommer att köras upp. Får vi många, många som pushar samtidigt så kommer den att köa upp. Då kanske det står att ni är nummer 10 i kön och så kan det dröja en liten stund. I det här fallet kan jag misstänka nu att eftersom vi maskinerna har stannat av här under natten så nu kanske det tar några minuter. Ja, och sen ska man väl veta det också, väl att det är samma med deadline om man skickar in, så är det ju när man har skickat in det. Det är det som gäller och inte när det blir behandlat. Ja, precis. Så det kanske är som så att det blir kö just i just vid klockan 23.59. Eller 11.59. Ja, 11.59 det. Ja. Men då ska man inte bli orolig för att det är, ja, står man i kön så står man i kö. Mm. Och vi kan väl gå här och titta då på en tidigare inlämning som jag har gjort. Nu ska vi se om det var någon kod på den. Men den här, om jag backade tillbaka här uppe så ser vi att nu är jag inte i den nyaste versionen utan den tidigare inlämning. Och ni kommer ju kunna gå tillbaka och titta på er historik. Och då kan vi se vad som händer med den här koden. Då ser vi här att vi har lite automatiska tester på funktionaliteten. Vi testar om det här passerar med den första URL:en. Ska jag trycka bort oss kanske? Ja, så. Och så kanske vi kan göra så och så kan vi göra en liten
Så blir det lite större. Vi testar helt enkelt den här första URLen om det passerar som det ska. Och då kan vi titta här vad det som har hänt. Jo, den förväntade outputen är följande då. Recommendations. Det är egentligen exakt det här som står i laborationshandledningen. Skillnaden är att vi har ett backslash framför vissa specialtecken som stjärnor och punkter. Och vi har en sån här radavslutsgrej här. Det här är ett reguljärt uttryck som vi inte behöver tänka på. De där tecknen ska inte vara med. Men det ska matcha det här reguljära uttrycket. Det blev ingen output. Jag har alltså inte löst den här uppgiften ännu. Så att, ja, ett rött kryss funkar inte. Nej. Det stämmer inte, helt enkelt. Samma sak givetvis med den andra URLen då. Det blev samma resultat. Här skulle det se ut på det där sättet, men vi fick ingen output. Så de där gick inte igenom. Tittar vi på lintningen av kod här, så gör vi en lintning enligt de regler vi har satt upp i kursen. Mm. I det här fallet så får vi fel. Och felen är att det blev fel, för jag har inga filer helt enkelt. Så att det blev fel av det. Jag ska se om jag kan trycka upp någonting som fungerar faktiskt. Och sist men inte minst så testar man om det är en release gjord. Och jag återkommer till det alldeles strax. För just nu har jag inte gjort någon release, och därför ska den här inte passera. Men när ni klarar sen, då ska ni ju göra en release, och då kommer den här gå igenom. Jag kommer att visa hur man gör det. Frågan är om jag ska våga mig på att... jag måste göra en pull på den här först. Jag hade redan varit med. Git, jag lägger till allting. Jag gör en commit. Klar? Frågetecken. Jättedåligt commit-meddelande. Ja, det var det frågetecken också. Och på svenska. Vi hade planer på att vi skulle linta alla commit-meddelanden, men där drog vi lite handbromsen. Ja, vi har inte hunnit så långt. Nu kan vi se vad som händer här. Det här är fortfarande den nyaste versionen, står det. Det borde det inte vara. Vi kan se här om vi går tillbaka. Kanske den hinner uppdatera. Det tar ju lite tag för den att hitta koden i det här fallet. Vi ska se lite submission. Koden ska ju ner till Holland. Ja, precis. Eller Nederländerna om vi ska vara PT. Fortfarande ingenting. Men vi ser att den här förra har körts, men den blev ju lika röd som den första. Körde jag en push? Jo, men det gjorde jag, va? Git push assignment 1 ser ju rätt ut. Kommer den väl snart här. Nej. Vad märkligt. Tycker det tog lite tid. Om man undrar varför det inte dyker upp här, så kan ju visa det då. Det var ju pedagogiskt och bra. Då kan man gå in på GitLab. Sen kan vi titta på vår sån här hook. Vi går på integrations. Den här hooken vi satt upp som ska tala om för CodeGrid vad som har hänt. Då kan vi ta edit på den. Och här kommer vi då kunna se vad som har hänt. Här ser vi att den har kört en push hook för en minut sedan. Och vi har fått en 200 tillbaka. Tittar vi här så kommer det säkert att stå ett litet fint meddelande här nere. Request processed will create a submission. Så att allting har liksom gått rätt. Står det någon annan felkod här? Vad står det för tid på den? Det står 13 och 17 eller någonting sånt där. Ja, 14 och 17 har det stått. Ja. Ja, det beror väl på vilken. Ja, det är sant. Nu då? Men. Spännande. Är det något jag inte tänker på här? New version. Ladda om sidan då. Det har du väl redan gjort förstås. Tycker jag gjort det någon gång. Nu. Där har vi den senaste. Då ska vi se här vad som händer. Här var ju inte bra. Ja, bättre var det. Den här match verkar inte matcha här nu då. Då ska vi se, vad kan det här bero på? Här blir det lite svårt nu då. Då får man ju titta på den här vyn och jämföra med den där vyn. För det här är det ska bli. Med handledningen. Ja. Saken är den att vi bryr oss inte om vad som står före den här recommendations. Mm. Så allting som är här uppe, det bryr vi oss inte om. Det kan ju vara bra att veta. Så här kan man skriva ut lite som Mats, eller jag har gjort. Här i det här fallet så står det då lite information om hur skrapningen har fungerat och sådär. Men det som måste matcha, det är här från rad 19 i mitt fall och ner, måste matcha helt och hållet med det som står här. Man kan tala om det där dollartecknet som är allra sist där i outputen, den ja. Den talar om att här ska det vara slut. Det ska få slut, det får inte finnas någonting efter. Precis. Så vi börjar bakifrån kan man säga. Jag ser ju här nu med mina falkögon att jag har råkat stava fel till recommendations, va? Jaha.
Var det det enda felet? Det tror, hoppas jag. Ja, det kanske det var. Jag tittar faktiskt inte på det, jag tittar på antalet streck under. Och då kan man ju gå in här och se Recom... Stod... ja just det, jag hade inte stavat fel på den sidan. Nu är jag ju snurrig. Om vi tittar här så ser vi, där var det väldigt fel va? Mm. Recommendations, det stämmer liksom inte riktigt det här. Så jag går in och går på rätt ställe och så kör vi en recommendations där, sparar. Gör en liten snabb commit, fix. Och så kör jag upp det här nu då. Mm. Och kommer vi att hamna i samma situation att det kommer ta en liten tid. Så vi kan titta på resten av outputen här så länge. Den där funkade ju inte heller. Och ja, det blir ju samma problem på den givetvis eftersom vi använder samma kod i det fallet. Så vi ska väl se om vi stänger ner. Förhoppningsvis eller? Ja. Mm. Här mot lintningen här. Halleluja. Exit code 0. Vi ser här att det finns lite varningar. Vi har inte riktigt gjort all JSDoc som det ska vara. Vi får varningar på det. Men varningar i JSDoc, eller varningar rent allmänt här, kommer vi inte att bry oss om så sätt. Du kanske alltså, inte det får... handlar inte om att alltså, man blir inte underkänd för att man har varningar. Nej. Man kanske inte får det högsta betyget om man har det. Nej. Och det gör att den här ger en exit code 0, vilket gör att vi passerar det här testet just nu. Och ni kan ju titta vad vi kör här. Vi kör i det här fallet att ni får ha max 10 000 varningar. Vi tänkte att det borde väl räcka. Non-release är det fortfarande inte gjort. Då ska vi titta här. Nu har det kommit en nyare version så vi går in och tittar på den. Den har kört. Och nu, här har det hänt lite grejer. Nu helt plötsligt så har vi fått grönt här. Dyk, dyk. Mm. De här har passerat alltså. Där och där stämmer det nu överens här nu då eftersom den där är på rätt sätt. Betyder det här att uppgiften garanterat är klar? Nej. Nej. Jag satt precis och tänkte på det precis. Faktiskt. Ni kan ju givetvis ha hårdkodat in det här för att komma förbi testerna. Men det är ju det vi kommer att titta på koden sen. Givetvis. Mm. Så det får vi göra manuella grejer. Ja, precis. Men, ni kanske känner nu, men tusan i mig. Nu är jag rätt nöjd här. Funktionaliteten fungerar. Lintningen går igenom. Det är bara egentligen det sista steget kvar här. Att vi ska göra en release. Mm. Och då ska vi titta på hur man gör en release. För jag hoppas att jag har dokumenterat detta lite väl nu då. Om vi fortsätter neråt här, så någonstans i slutet så står det deadline and submission. Och här står det hur ni ska göra en submission. Oj, det har inte riktigt blivit rätt med formateringen där ser jag nu. Vi kommer inte att göra en release som vi har gjort release innan, alltså att ni går in på GitLab och gör en release, för det finns inte den möjligheten. Nej, det är en GitHub-funktion. Ja. Och det finns i GitLab, men den är inte färdig. Nej. Nej, är det så? Ja. Och det är också som så att vi i CodeGrade måste ha ett sätt att CodeGrade kan få reda på att det har skett. Och vi har valt följande sätt som jag tror kan vara lite vettigt. När ni känner er färdiga så kan ni kopiera det här kommandot. Vad det gör är att det hämtar ner den här filen release.md och lägger till den i ett projekt. Så jag går ner här och så kopierar vi bara det kommandot och så kör den. Då såg ni här ute, dök det nu upp en release.md. Då går vi in i den filen och tittar lite vad vi har här. Dels har jag stavat fel på lite grejer. Jag har inte hunnit ändra det. Alltså det kan ni ju få fixa, det spelar ingen roll. Checkbox. Det är ett kommatecken säkert. Ja, just det, så. Ja, och assessment stavas det inte så. Har jag ett S för mycket någonstans? The assessment. Okay. Men det viktiga är den här release status. Vad det här är egentligen, vi kan ju titta på den i en preview här, så är det här MD-fil med såna här kryssrutor här. Problemet är att man kan inte kryssa i de här kryssrutorna i det här, utan man måste göra det manuellt. Det finns också en assignment report här, så vi ska reflektera lite över vad vi har gjort i den här uppgiften. Det här betyder att ni kan inte komma på det här 2 minuter i, för ni kommer inte hinna göra den här releasen då. Ni behöver ta tag i det här lite tidigare. Vad ni ska göra är att ni ska kryssa i de här rutorna för att tala om att ni är klara. Ni får inte ha oikryssade rutor, för då kommer inte releasen att gå igenom. NPN install is being used to install all dependencies. Det har vi pratat om. Mm. Vi vill ju alltså att ni alltid använder NPN install för att få det här att fungera. Och, för att vi ska få det att fungera. Och för att det ska fungera på CodeGrade. Men eftersom det nu fungerar på CodeGrade
så är det där uppfyllt. NPN Start används för att starta applikationen. Absolut, det gör det också. Alla funktionella krav är uppfyllda. Ja, jag tror att vi har lyckats med alla. Testerna visar ju på det också. Men ja, förhoppningsvis. Vad vi vet så funkar det. Alla icke-funktionella krav är uppfyllda. Alltså saker som lintning och sådana här saker. Ja. Och jag har också fyllt i en assignment report. Då får vi bläddra ner lite och då har vi en assignment report här. Och här ska ni skriva reflektioner, era egna reflektioner. Skriv på svenska, skriv på engelska, det gör ni som ni vill. Ja, inget annat språk än nej, helst inte det. I den här uppgiften fick jag reflektera, jag vet inte. Ni skriver lite kring hur ni tyckte arbetet gick. Alltså, det är ibland som vi frågar i samband med examinationen. Ja. Så hur gick det här då? Ja, så säger ni något. Okej, nu ska ni inte säga det, nu ska ni skriva det. Mm. Further improvements, alltså jag vet, det brukar ju vara som så att om jag bara hade haft 10 timmar till så. Här kan ni ju fylla i det och skriva då att jag skulle vilja gjort så här, jag skulle vilja använt mig av Async Await, jag skulle vilja kört det parallellt och så vidare. Då skriver ni det där. Extras, är det som så att ni har gjort vissa grejer som ni inte tycker att vi ska missa när vi tittar på bedömningen, skriv det under extras. Saker som kanske är utöver kraven och sådär. Om det skulle vara någonting ni vill, det kan ju vara någonting att det är något fel på uppgiften, ni vill ge feedback till oss på något sätt kring uppgiften, så skriv det under feedback. När ni har gjort det, då kan ni kryssa i den där rutan också. Så, då är vi färdiga med det. Och den sista rutan här, det är I intend to submit, jag läser det på svenska istället eftersom det är svensk. Jag avser göra en inlämning av uppgiften och jag garanterar samtidigt att jag är den som har skapat koden som lämnas in. I det fall jag använder externa bibliotek eller har lånat kod från andra källor så är källan tydligt angiven. Alltså att vi garanterar att det är vi som har gjort den här uppgiften som vi lämnar in och att jag har angett källor i de fall det är behövs. Färdigt. Ja, och det är bara liksom adding an X. Stod det där? Längre upp. Jag skulle tro att det är det. Nej, men det är X borde det vara. Nej. En X, inte. X, nej, det är det kanske inte. Börja med det uttalet av bokstaven. Så. Ja, det är sant. Ja. Men den vill ändå inte. Ja, det där får vi fixa. Så långt har vi inte hunnit och jag har nog inte kört det här igenom. Liksom. Nej. Men ni behöver inte ha det rätt stavat där. Det var bara... Jag sparar filen. Ni ser, ja, här är en ny fil. Vi lägger till den till versionshanteringen. Skriver make a release borde det vara. Tycker nej, det gör det inte. Det ska stå making. Men det är en annan historia. Ja. Jag tror det är lite, finns lite skolor kring det. Vi får väl kolla på det. Ni behöver inte skriva, bara det görs en commit och att ni pushar den här committen till ert GitLab så kommer ju det här återigen att trigga en ny sån här inlämning. Får vi se om den redan har dykt in. 14.21, inte riktigt va? Vi får vänta lite till på den där. Den där igen. Reload submissions. Det är kanske den man måste klicka på. Ja, så där. Nu så. Den ska man klicka på. Nu ligger den här fortfarande i kön och håller på och väntar så snart kommer den att köra igenom den här. Bara för att vi ska få se hur det här ser ut när en inlämning är helt korrekt gjord. Så som det bör se ut när ni, innan deadline då. Ja, och det är ju först efter att man har gjort en fullständigt och korrekt inlämning som man bokar en tid. Ja, precis som vanligt. Och det är också som så att jag tror att den här inlämningsmöjligheten kommer att stänga. Eller den kanske inte stänger, men vi kommer att få flaggat de som är sena. Mm. Den här första, ska vi säga, första examinationsuppgiften är det ju ingen muntlig redovisning på. Nej. Så att för den här så gäller det att ni lämnar in och sen kommer vi att börja bedöma de här helt enkelt. Och det gör vi också i verktyget. Så ni får ju feedback direkt i verktyget på om ni klarar eller inte på den här. Det var värst. Kom igen. Nu och det är väl bäst att säga det också. Vi kommer ju inte börja titta på det här förrän efter deadline också. Nej, så lämnar man in en vecka tidigare så ja.
Vi väntar på det tills deadline är klar. Vi kan väl, har vi någonting att säga medan den här snurrar på här och jobbar? Ja, alltså det är väl, om man nu tittar på de testerna eller vad vi ska kalla det för någonting det, som vi gör här, så är det ju inga dramatiska förändringar som vi kommer göra, utan vi kommer väl bara skruva lite här och där. Det är lite den här poängen här ute kanske kommer att förändra sig, alltså, så att det blir något logiskt. Det blir inte som så att vi slänger dit några nya URL till exempel. Vi har inga andra lintregler än de som är redan har blivit presenterade. Ja. Och sådär, utan det är som sagt, det är bara lite finlir. Och de kör ju samma, de här lintreglerna är ju de här som ligger på, uppe på NPM, så att det är ju samma lintregler. Och ändrar vi på dem så... Så slår det ju igenom även för er. Så det blir ju ingen överraskning. I samband med att ni gör en inlämning i så fall. Mm. Vi ska använda det här verktyget på test i uppgift 1, 2 och 3. Ja. Den här automattestdelen av funktionalitet kanske vi inte kommer kunna ha i uppgift 2 och 3. Nej, vi kommer inte kunna ha det. Nej, precis. Eftersom det är, väldigt, det är lite friare. Eller, ja, det beror väl på hur mycket tid vi lägger på det. Ja. Nu har den kört igång i alla fall. Och det man kan säga som den gör här nu kör den lite setup-skript och grejer här och installerar senaste versionen av Node och lite annat som behövs på testmiljön, så det tar en liten stund. Så småningom här bakom Mats så kommer de här klockorna här att då börja indikera att nu så kör den här. Och det är inte bara, där kör du den första URLen och den var godkänd. Där kör den andra URLen, den var också godkänd. Sen kör den igång lintningen. Johan, hur ser det ut här? Så får man någon rapport på något sätt här? Ja, vi ska titta. Och nu såg vi att den där var också grön, att vi har gjort en release. Om det står att er release är 100% här grön, passes, ja, men då vet ni att då är det här inlämnat och klart. Det är en bekräftelse på att allting är lugnt. Ska vi titta lite på feedback overview? Här kommer ni att dyka upp om vi har skrivit kommentarer. Aha, det kommer där. Koden kan ni gå in och titta på här. Det ska vi inte göra för mycket eftersom det är en examinationsuppgift. Men ni kommer kunna titta på er kod givetvis. Ni kan gå in på Rubiken och så kan ni titta så småningom. Ja just det här har nog inte dykt upp här eftersom det gör det först efter. Den här bedömningen kommer man först att få efter allt är klart. Mm. Så att ni får ingen sammanställning för att allting är färdigt. Men det är väl lite det vi vill åt och testa det här verktyget. Ni får gärna ge feedback kontinuerligt. Vi jobbar lite med de här utvecklarna nere i Holland med det här. De har väl inte riktigt varit med om så många utbildningar som kör med Git på det här sättet. Nej. Så att det är lite nytt för dem. De har ju lite annat flöde där. Ja, att man ska ladda upp zip-filer och sådär. Men det har ju vi stängt av omgående här. Så de har lagt lite kärlek på att få det här att bli snyggt med GitLab också här nu för er del då. Nej, jag har ingenting mer. Denna veckan, nu kör vi igång. Nu jäklar är det bara borra ner huvudet, jobba med övningsuppgifterna, börja med examinationsuppgiften. Och det kan jag väl säga, de av er då som inte riktigt uppfyller förkunskapen, kraven än och inte har fått något rep på följaktligen, det är ju ingenting som hindrar att man jobbar med kursen i alla fall med examinationsuppgifterna, för det är bara liksom att trycka upp den koden när man väl blivit insläppt i kursen, under förutsättning såklart att man uppfyller förkunskapskraven. Ja, alltså, och det är ju på fredag, vi vet det. Ni kan ju alltid gå till er, ja, frågan är hur det ser ut. Det har jag inte ens tänkt på. Nu är jag inloggad som är här. Ja, men ni kan klicka här. Då kan ni klicka att ni vill... Har du inte den bilden ute? Nej, det har jag inte. Vi går till den. Vi kan väl gå till oss själva, misstänker jag. Oj, jag har faktiskt inte tittat på det här. Hur stapar man repon på sin egen profil? Frågan är om man bara kör ett new project. Ja, här står det. Personal project såklart. Ni kan ju skapa ett nytt projekt här. Döpa det till vad ni vill. Och testing döper jag här. Då ser ni att det hamnar under er användare och ett projektnamn. Mm. Och det är privat. Kan ni ha det privat så att det bara gäller för er och ingen annan som kan se det. Så får ni ett eget sånt här repo så kan ni börja jobba i det. Mm. Och sen när ni vill lämna in det här då kan ni göra se till att ni också har en remote till
till vår URL som finns på kursen, och sen så trycker ni dit det. Så det kan ni göra om ni vill. Med det tycker jag vi säger tack för idag och på återseende på föreläsningarna i veckan. Ja. Hej! Hej.